Det här är en kasse som ligger här inne som heter Add Light in Darkness. Så nu ska vi gå in i den här tunneln. Men det här är bara uppvärmningen, för sen ska vi gå och ta Stockholm Underground som är mycket, mycket längre tunnel och mycket mörkare. Bottom view. Du tar buggekort, jag hoppas att du har rena underkläder. Va? Jävla jobbiga. Ja, så var det ingen penna så måste hon ner och klättra. Här är det svarta hålet. Då tar vi bort stegen. Alltså att komma ner är inte ett problem. Om du vill ha hela ben så är det det.